Tanken med den här maskinen är att du ska kunna få en funktionell dryck snabbt och enkelt. Perfekt blandad varje gång. Och här inne har vi då en kaffekvarn, 5 stycken behållare till funktionsdryckerna, en mjölkbehållare. Man kan koppla den direkt till vatten eller så kan man ställa in en vattendunk med pump. Sen har vi 200 muggar. Låt oss börja med en kaffe. Jag startar alltid min dag med en god kopp kaffe. Här inne i maskinen har vi Zoegas kaffebönor, en kvarn som är kalibrerad av en professionell barista. Så du kan få en americano, en latte, espresso, macchiato, cappuccino eller bara en helt vanlig kaffe med mjölk. Nymalet, färsk kaffe. Mm. Sen har vi vår populära multienergi. Elektrolyter, vitaminer och mineraler, kolhydrater. Inget koffein, men supermycket energi. Perfekt innan träning, under träning eller bara när du är lite trött. Låt oss fortsätta. Sen har vi våra smakrika proteindrycker. Det finns 4 olika smaker, men du kan dessutom mixa dem. Varför inte en vanilla fudge och en dumlekola? Eller en americano-kaffe med en... Vänta lite, den här killen behöver hjälp. Han behöver en PVO faktiskt. En PVO är ju en pre-workout-produkt som ger dig en riktig kick när du har de här tunga, tunga gympassen. Den här killen ser ut att behöva en sån. Testa denna. För oss är det viktigt med hög kvalitet på produkterna så att vi svensktillverkar alla våra produkter med svenska råvaror. Dessutom vadatestar vi produkterna för att du som elitidrottare ska känna dig trygg när du dricker detta. Du har säkert varit i en liknande situation som mig. Lite stressad på flygplatsen, på väg till tåget kanske, eller bara i livet. Vårt B-meal innehåller protein, kolhydrater, vitaminer och mineraler och bra fetter. Perfekta mellanmålet för dig som inte har tid. Nu har ni fått en riktigt bra presentation av vår Fuel Station. Vi har faktiskt ett par unika egenskaper kvar med maskinen. Du skulle kunna få den mer eller mindre i vilken färg du vill, så den passar just din verksamhet. Med en Nayaks kortterminal. Eller utan. Wi-Fi-uppkoppling finns så du kan följa live-statistik från maskinen. Maskinen kommer också med en 27-tums LCD-skärm där det kommer rulla lite reklam om just kaffe och våra produkter. Men du kan faktiskt lägga till ditt unika videomaterial. Om du vill. Du säljer en reklamplats eller om du bara vill visa upp något speciellt. Det där var vår Fuel Station. Smart, snabb, enkel. Passar in på många olika platser. Kontakta mig, Andreas eller någon av mina kollegor på bhbs.se om du är intresserad av att hyra en sån här maskin.